Det här är det 10:e avsnittet av veckans not. Jag har lärt mig väldigt mycket under den här tiden och dagens video handlar om vad jag har kommit fram till. När jag började med det här projektet Veckans not för 10 veckor sedan så hade jag egentligen bara ett tydligt mål och det var att jag skulle genomföra projektet. Jag ville prova hur det kändes att göra en video i veckan för att smaka på formatet så att säga. Jag hade lite idéer om vilket innehåll jag ville producera men inte någon färdig plan utan jag har improviserat ganska mycket under de här veckorna. När det nu har blivit dags att utvärdera det här projektet så tänkte jag titta på det i 2 spår så att säga. Det ena är vad det har gett mig personligen och det andra är vad det har inneburit för kanalen på YouTube. Om jag börjar med kanalen så är det ett lite blandat resultat. Det finns saker som har gått ganska bra och det finns saker som kanske inte har gått så bra som jag hade önskat. Eftersom jag inte hade någon tydlig idé om vad jag skulle förvänta mig av det här projektet så är det också svårt att säga vad som inte har levt upp till förväntningarna. Men jag hade nog hoppats på att piano på svenska skulle ha varit lite mer sökbart. Med det sagt så har kanalen ändå fått nya tittare och det är fantastiskt roligt måste jag säga. Tack till er allihop, både nya och gamla tittare. Vad har då veckans not betytt för mig personligen? Som jag nämnde tidigare så var det ett huvudmål för mig att överhuvudtaget genomföra det här projektet. Och nu när jag har gjort 10 avsnitt så känner jag mig faktiskt riktigt nöjd över det. Jag känner mig mycket bekvämare att prata framför kameran så här än jag gjorde tidigare. Och jag har blivit mycket effektivare och kanske också bättre på att göra video. Inte minst tycker jag att jag har hittat ett mycket bättre arbetsflöde när jag redigerar video. Sen har vi då frågan om val av språk. Gjorde jag rätt som spelade in de här videorna på svenska? Det kommer vi nog aldrig att få veta. Men för egen del så vet jag i alla fall att det har varit mycket enklare när jag pratar svenska än om jag också ovanpå allting annat skulle ha behövt fokusera på att tala engelska inför kameran. Jag är övertygad om att det finns en målgrupp för pianovideor på svenska. Men det är ju alldeles klart så att marknaden är mycket större på engelska. Vad drar jag då för slutsatser av det här? Ja, jag tycker att det här har varit ett väldigt spännande, intressant och lärorikt projekt. Men det har också varit väldigt tidskrävande. Så det jag kan göra nu med gott samvete är att stänga den här första säsongen av veckans not. Kanske är det ett koncept som återkommer på kanalen, kanske inte. Men en sak är säker, jag kommer inte att sluta göra video. Jag kommer att fortsätta att spela piano, jag kommer att fortsätta att prata piano. Det mesta kommer att vara på engelska, men då och då kommer jag också att prata svenska. Om du gillar den här videon så glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera gärna om du vill veta hur det går för mig och kanalen. Vi ses, om inte förr så nästa gång. Och det var dagens sista not.